Där är en 4-1 mot Elfsborg. Hur känns det att äntligen få vinna? Riktigt bra faktiskt, riktigt bra. Jag tycker vi förtjänar vinst. Så idag lossnade det verkligen och skönt. Det var väldigt, väldigt högt tempo direkt från er i början av matchen och det kommer två snabba mål. Vad är det som händer där i den perioden när det lossnar? Ja, alltså vi satte jävligt bra press på dem. Vi stängde Anders Svensson som styr oftast Elfsborgsmatcher. Alltså, är han dålig så är de dåliga, så är det bara. Och vi stängde honom bra tycker jag. Sen gjorde vi bra saker när vi hade bollen och straffade dem. Vad säger du om ditt framspelning till Mattias Lindström som sen föranleder till David Ackans mål? Ja just det, nej men jag såg att de hade tryckt in och täckte Dahlberg, det är centralt tror jag det var. Nej det kanske inte var. Nej men jag såg att Lindström var ganska ren där borta för Klarström tror jag hade gått in som fan i banan. Och så bara var det att försöka hitta Lindström och sen gör han det riktigt bra som hittar Ackan på bortre. Du får själv göra mål i matchen. Berätta lite om den situationen som uppstår. Jag tror det var Ackan som drev bollen hög fart och sen var det ju bara att följa med. Jag bågade ut på en sida, Dahlberg på andra. Sen trodde jag dock att Ackan skulle tappa bollen. Men han löste det och tur var att jag inte sprang iväg och höll med deras linje. Och sen var det bara att sätta dit den. Känslan att göra mål på Olympia, hur är den? Det var riktigt skönt faktiskt. Det var skönt att få göra det. Hur tycker du att ni har kommit in i gruppen? Du är en av dem som är ny här. Alltså det ska jag vara ärlig, känns som att jag spelat i det här laget ett år. Alltså, det gör det, man har kommit in riktigt fort och de nya spelarna, alla, inte mig själv utan de andra. Då, de har tagit för sig, alla tar för sig och alla krigar för laget, alltså, för varandra. Och det är det som gör att vi har så bra sammanhållning inom laget. Vi krigar för varandra och hjälper varandra. Hur tycker du det är att spela på Olympia? Riktigt skönt bara. Vi måste, det är en stor arena så vi måste få hit lite fler folk bara. Det är lite tomt på vissa platser. Ja, det passar nu efter en sån här stor seger. Exakt. Nu får de se att vi bygger nytt här och nya intressanta spelare. Och så vi kommer bjuda på bra matcher.